Den 29 oktober 2013 släpptes Assassin's Creed Black Flag. Det var den första kontakten jag hade med denna spelserie som senare skulle visa sig bli en stor favorit bland spelserier där ute. Jag spelade aldrig igenom Black Flag och hängde inte riktigt med i vad spelet gick ut på, mer än att det verkade vara ett coolt piratspel. Jag gick åt ett annat håll efter detta och hängde inte med i alla nya spel som Ubisoft släppte kommande åren. Jag hörde talas om några nya Assassin's Creed-spel under åren utan att lägga en tanke på att testa dem. Jag tillägnade den mesta av den tiden i multiplayer och MMO-kategorierna medan flera AC-spel släpptes. 10 november 2020 släppte Ubisoft Assassin's Creed Valhalla. Under denna tiden var tv-serien Vikings som mest populär och ett spel om vikingar var något som jag var taggad på. Jag tänkte inte så mycket på att jag hade spelat Black Flag några år tidigare, så jag gav mig in i spelet med noll koll på storyn och allt annat. Hade innan detta inte spelat så mycket RPG-spel så visste inte riktigt vad jag gav mig in på. Snabbt blev jag hooked på spelet och gillade allt från storyn till öppna världen och allt annat som man kunde välja att göra. Vet att många inte håller Valhalla så speciellt högt bland alla Assassin's Creed-spelen som de släppte, men jag njöt av varje sekund av spelet. Det tog mig en lång period att spela klart storyn och de olika DLC-tilläggen. Och jag tror jag klockade in på runt 250 timmar spelad tid. Jag tror jag låg på runt 65% finish då. Storyn var klar, men vi hade inte gjort 100% på allting. Efter Valhalla vart jag väldigt intresserad av att kolla bakåt i katalogen av spel för att få en mer liknande upplevelse nu när man doppar tårna i AC-universumet. Nu 2024 tänkte jag lansera vad jag kallar Projekt Assassin's Creed. Tänker under 2024 spela igenom alla Assassin's Creed-spel på min Twitch-kanal och samtidigt göra en liten nystart av denna YouTube-kanal med mycket AC-content. Jag har redan under 2023 tjuvstartat lite och spelat igenom bland annat Mirage, Valhalla, AC3 och Black Flag. Origin är påbörjat och blir det första spelet att köra igenom på stream. Har även samlat på mig lite fysiska grejer från Assassin's Creed med tanke på att man har blivit taggad på det. Jag har mest specialutgåvor, lite annat smått och gott här. Jag har lite nyckelringar och lite sånt där. Det här är en samling som kommer växa under året, så jag tänker jag kommer ta med er på. Jag kommer ta och uppdatera den här på kanalen också, så vi kör både spel och vi kör samling. Och sen har vi ju lite annat här och lite allmänt retro-spel som även finns på kanalen som blir mer av i framtiden. Så vi gör en liten snabb update här. Hoppas vi syns på streamen hörni, så hörs vi. Ha det bra, tja!